ligger en 5, 6, 7, 8 förare där nere. Men vi har i alla fall start med 64 upp i ledningen. Han heter Filip Bengtsson. Får en applåd av publiken! Utan att ha SM-ledare har vi det rätt. Sen har vi en kille på en införökning av förstående som vi har fallit i Det är riktigt bra. Är vi hoppas att det är en som kommer att se till att vi leder den. Vi vet att det är en del av det.